Johan Brattberg, stort grattis till segern här mot Värnamo 4-1. Tack så mycket. Hur kändes det att se bollen rulla in där i slutsekunderna? Nej, det var frustrerande. Jag tycker att vi spelade en jättebra match och när vi gör 4-0 så känner man liksom bara okej, men nu har vi gjort en bra match och resultatet ska sluta på det sättet. Men tyvärr så känns det som att vi slappnade av lite de sista minuterna där och ja, lite onödigt mål, men ja, jag är jätteglad att vi vann. Och om du ska summera matchen i sin helhet? Nej, jag tycker som sagt vi spelar otroligt bra tycker jag. Vi är bra med bollen och vi har mycket tålamod. Liksom vi som i första halvlek så tycker jag att vi spelar mycket på Värnamos planhalva. Det är väl lite så som matchbilden vi förväntade oss. De har några kontringslägen men jag tycker ändå liksom att vi har kontroll på matchen. Och andra halvlek tycker jag är rätt så likt, men sen är det skönt att vi får det här målet innan paus. Och sen så när tvåan kommer känner jag bara att nu ska vi ha detta och spela ut den här matchen. Känslan spontant från läktaren var ju att det påminner lite om Sirius-matchen sist. Så det där förlösande målet i slutet av första, kan du beskriva vad det betyder för matchbilden framförallt? Nej, men det är ju ett skönt mål att få inför paus och som sagt, vi har ju mycket lägen att kunna göra första målet och när vi väl får det så är det ju lite en del skön känsla att gå in med i paus och sen att komma ut och veta det. Vi kan spela lite mer avslappnat kanske och som sagt, det är ju allt skönt att få och som sagt, jag tycker vi förtjänar det också när man ser hur första halvlek var. För hur är känslan på plan när man dominerar så mycket bollinnehav som ni har och så nära deras mål som ni har och dessutom inte får in bollen? Nej, men det är ju frustrerande. Vi vet ju att, vi har få mycket lägen i matcher och vi har ju som sagt övat mycket på att den här sista tredjedelen att få in bollarna på de chanser vi får. Men sen så vet vi också, vi har ju en trygghet i att vi vet att vi gör mycket mål. Och det är en trygghet i sig att man inte blir frustrerad utan man fortsätter hålla sin gameplan och lita på processen så att säga. Dessutom så blev det ju en islossning i andra halvlek med 3 mål framåt. Mm. Vad är anledningen till att ni kan göra 3 mål i en halvlek och ha svårt att liksom trycka in den i första? Nej, men jag tycker mycket är att vi äger mycket boll i början av halvleken och första halvlek. Och det leder ju också till att motståndarna blir trötta och som sagt det är också en del i gameplanen liksom, att vi vill ha mycket boll just av den anledningen. Och som sagt, vi vet att vi skapar mycket chanser och då kommer målen också. Och om vi återgår till din prestation då, det var ju din första match i år i Allsvenskan. Hur känns det att vara ute på planen? Nej, fantastiskt. Ja, som sagt, att få spela hemma med är ju, det är ju debut för mig här i Eiken och det är underbart. Det är en härlig känsla och det är jättekul att ha folk på läktarna som sjunger och hejar på oss och ja, det är man njuter av varenda minut. Kul. Johan Brattberg, tack så mycket. Tack så mycket. Och fortsatt lycka till. Tack.